Nej, men vi måste göra ett kult intro sen. Kult intro? Något kultigt så här som intro. För att sätta stämningen, eller hur? Det är så det funkar. Han har fucking... Det är ganska kul. Jesus back. Back you are back. Är det där? Är det här nog kultigt? Det där är jättekul. Är det här för någonting? Det är mina ljus och mina guldgorillor. Orkar man hem? Jag har också ett ljus, men jag har... Har du guldgorillor? Nej, det har jag då inte. Devour! Goat demon, summoning, ritual, stop it. Ooh, cult leader gone missing. Wow, where is she? We are cult, let's go. Hallå. Hallå. Vad händer? Så, vad tycker ni om goat demon? Jag tycker att det låter... Alltså, är det greatest of all time, eller är det... Ja. Okay. Det måste vara det. Måste vara det. Det måste vara det. Vad är här? No trespassing. Går den öppna? Nej. Vad där? Boys! Boys! Jag hittade en lapp! På andra sidan. Helge. På andra sidan ser jag en lapp. Jag tror inte du fick plockat upp den. Nej, men vad är det här? Grabbar! Throat coat. Den här ser ut att lukta gott. Så, jag har hittat en skylt. Aha. Kan du engelska? Gå inte eller, förbi! Är det där franska? Är det där franska? Mm. Mm, vad står det? Notre espasson! Ja, vad betyder det? Välkommen in, tror jag. Ja. Inga trosor på, tror jag. Jag trodde det var betydligt som samma sak i... Det är som samma grej i fransk kultur. Det är samma kultur. I Frankrike. Välkommen in och... Ta dig trosorna här, yes. Hur mycket teknik... Oj, shit, du bara parkour! Hade fast fucking... Jag vet! It wasn't easy rounding up the goats for the summoning ritual. Good thing I had so much damned hay. I'm starting to wonder if it was a good idea to do this alone. Nathan always told me I should be with my people when the time comes. I feel strange, like my skin is burning. She been out in the sun too long, damn it! Hon... Det var bara hudcancer, det var ingenting att oroa sig för. Yeah. Jag hittar mjölk! Slurp. Här tror jag. Eller är det bensin? Jag vet inte. Jag tror att det är bensin om jag ska vara helt... Grabbar! Ja, kom! Släpp ut oss! Hjälp, eller kom. Över på den här! Parkour. Är det tänkt att man ska göra det? Jag vet inte, grabbar. Den funkar. Vänder. Miran drar. Det är parkour time. Vad är det här då? Det här är grejer. Kan man ta? Ah, jag tycker jag. Yeah. Har jag här? Har jag här? Jag vet inte. Men man kan säkert ge det till... Hon spränger runt med massa... på den här lappen så står det att hon hade massa hö till alla jätter som hon skulle round up. Hon hade massa skin... Vad var det? Cancer. Ja, ah, det brann på huden. Men det är hon slog bara gasolin på sig själv. Vänta, så vi dränker Nils i bensin och tuttar på. Jag är på. Jag ser eld. Vi går till elden med gasolinet. Den här var aslame. Jag trodde det var större eld. Jag får inte i den. Den faller bara ner. Finns här borta. Hörde du det där? Det är någon som komar ute i skogen. Au! Jag hade inte fattat om.
Jo, nice. Det var inte soft. Vad hände? Åh! Oh! Hallå, jag hörde någon som skrek. Det var jag, såg en eld, den här, vita, jag vart rädd. Ja, man kanske kan gå runt här. Alltså, spolade Master of Horror Games. Det var lite han som sa att han inte skrämde slätt. Vänta, eller? Ska man göra något med den här rosen typ? Hej, jag hittar djur. Jo. Jätter. Vi behöver cage key. Nej, det går här, det går fortsätta, det går fortsätta. Hallå, här har vi typ någon där altare. Med horn! Det här ser ut som, bakom mig med gorillorna! Så, okej. Jag har en känsla av att om man offrar jätter i den här... så blir det bra. Let's go! What's up? What's up? Nej! Hallå, nej! Vad händer? De springer! Nej, vänta, nej, dörren är öppen! Goaty! My goat! Jo, det var spooky när man kom ner hit. Vi behöver basement key för att ta oss in i huset där uppe. Jag hittar basement key. I feel his rage in my veins. I feel like I'm losing control over him. I don't understand. I can stop the strange words pouring from my mouth as I speak them. His minions are rising all around me and... That's not ominous at all. Hey! Vart får boysen? De dog. Ja, vi kollar här uppe om det finns någonting. Så är målet att göra ritualen? Fast vi tappade bort alla jätter. Ja, vi ska hitta dem. Vi hade ju dem. Alltså jag tycker så här. Att jag svettas lite grann om händerna, min puls är lite hög. Hör du dem? Jag hör någon viska där borta. Boys, vad händer? Vem blockar? Det är Miran! Jag tror det här! Kör du! Var är det här borta? Hallå, det är de som rör sig! Det var? Som rör sig! Oh, holy! What the fuck, dra! Ner! Stäng dörren! Fuck där! Jag blev utkastad! Vänta! Boys! Jag ser ingenting! Vart är Miran? Jag tror Babet, alla han behöver oss. Vänta, Hampus, nej! Ja! Kom tillbaka, hon är borta. Okej. Okay. Okej. Okay. Alltså jag hatar Team Collision. Spöket vill inte ha det här. Så jag gick bara mot henne och sen så försvann hon. Vad är det, en hon? Okej, okay, guys, då vet vi det. Sena monstret, gå mot henne. Nej, det där är dum. Det låter kinda... Det är genius. Det är en ros. Vad gör man med rosorna här? Man ger dem till henne och sen så får man ha sex. True. Jag kan inte interacta med dem. Åh, spooky. What the fuck? Jag märkte att jag är längre ner. Varför? Du tror att du är bättre? Du tror att du är bättre? Jag är längre än dig. Jag är i alla fall längre än mig. Jävlar vad du är. Kom, kissy! Mubä! Det här är Nils Wina. Jag hittar breakfast room key. Alltså boys, jag måste flytta på ljusen här bak. Jag känner mig inte trygg. Va? Jag måste flytta på ljusen. BRB! Ljusen? Vilka ljus? Han ställde upp ljus i en ring i sitt rum. Alltså bra. Giggas. Hej, dörren öppnas. Åh, hell yeah. Sådär. Är det utan dörren? Va? Oh! Naked lady! Kom då! Hon bara står ju där. Hallå. Vad händer? Vänta, vad händer? Är det typ buggat eller? Jag tror inte hon mår bra. Hallå. Ursäkta mig. Vet du vägen hem? Okej.
What the fuck? Vad? Jag dog någon! Boys, vi hittar en get. Nu är någon där borta. Det där är min mamma. Bror, jag är ledsen. You need library key. Bowsen blev mördad nyss. Jo, vänta, han dog. Ja, nej, jag dog. Sen kom jag tillbaka, you know, yeah, as you do. Let's go. Men jag räddade dig, jag använde ett medkit. Yeah. Hitta en get! Jag har en get, boys! Vänta, nej. Plockar man upp dem eller vadå? Den är springer här. Var är den? Den for till off mot okay, vi tappar bort den. Det är mycket bensin liksom. Oj shit. Men, hallå? Hallå? Ta den! Jag kan inte. Jag försöker. Ja, vänta, vi behöver hö. Vänta, hur använder jag? Men du håller i hö. Jag ska upp och låsa upp här uppe. Jag har nyckel hit. Men det är rosor överallt. Följ med mig, jag har en get på det, men... Jo. Det är flera getar. Jag har en lätt med oss ner! Ja, det är en get här. Det är en get här. Det är en get här inne. Långa getar. Kom in. Ja, det är getar. Jag droppar den! Och då tar jag geten! Jag har geten! Nej, du har geten! Ja, jag har geten. Man ska droppa havret! Eller vetet! Boys, let's go! Då stannar de och äter! Let's go! Vad sa du? Hur droppade man? G! G, såklart. G som är dropp. Ja. Här, men kan man måste lägga ner och sen... Jag har en get! Boys, vi är snart framme. Snart har vi sackat första geten. Ha! What the fuck? What the fuck, vad är det där? Boys! What the fuck är det där? Grabbar! Vad gör man med geten? Jag går och droppar geten. Ni ser vid altaret. Vid altaret? Är det där man ska droppa geten? Fel håll. Tack för hjälpen. Här, ute vid dörren här. Thank you, sir. Och så bara rakt fram. Vad heck är det här? Oj, hon är... Nils är ju... What the fuck is this? Droppa på jätten! Då. Han sprang ju bara iväg! Du ska E in i den! Jaha. Jag måste hämta mer hej, whatever. Vi har lite mer hej dig här va? Här har vi. När jag passerade här så vart det en sån där stjärna på marken och sen så kröp den där grabben fram. Han verkar bara vara jättelångsam och dryg. Han är nog ingen fara. Men jag kan inte lägga en get här, du. Inte? Jag tror du bara får plats en. Åh, vi måste bränna den, kanske! Hur droppar man geten? Yeah. Jag kan inte. Nej! Han har redan den är en get. Nej! Jag släppte iväg den! Getjävlar, kom tillbaka! En av tio! Man ska bränna dem! Vart är hon? Ingen aning. I like this. Okej, en till, boys. Jag tappade min get. Den är på marken. Den sprang iväg. Har vi mer? Har vi något mer bränsle? Det finns här borta. Okej. Okay. På framsidan finns det. Yes. Och här. Ja, där. Tappade den. Använd... Så man ska bara offra 10 getter. Nice. Vänta, var det du som skrattade eller var det gubben? Gubben. Alltså varför låter jag som en himla Black Ops zombies? Det är någonting här. Va? Han är jättearg. Han är jättearg. Vad är det som är här? Gå först, jag vill inte gå först. Min ficklampa når inte så långt. Skaffa en bättre ficklampa du. Nej, true. Jag får fixa strong flashlight. Ja, det är en perk. Upgrade. Hej, här har vi en get! Alltså, det lät som att de var på andra våningen. Jag har det. Nils. Ja? Kolla, det lät som att de var precis där uppe på andra våningen. Åh. Oh.
nu. What the fuck? Spring! Droppa geten! Droppa geten! Droppa geten! Jag är inte framme än! Oh, holy shit! Hon är... Döda henne! Döda henne! Nej, Nils! Hon är efter Nils! Nils, blända henne! Slå henne med ficklampan! What the fuck? What the fuck? Bro, jag är fast! Men va? Spring! Oh fuck, man kommer inte in här. Nils är downed! Men Nils downed? Där inne? Boys! Varför låter jag som en katt? Han är i källaren nu, vi går tillbaka. Ja. Han kommer upp, han kommer upp. Boys! Hej! How you doing? Jag fastnade på krypsaken. Han dog i trappen typ. Kan någon resa mig? Jag har ingen medkit. Vart är Miran? Jag vet inte faktiskt. Jag tappar bort han. Jag kan gå och leta han, vänta. Såg du vart Miran för? Han gick till framsidan tror jag. Här kommer de. Nej. Hon kommer! Rest on this. Jag tänder eld på henne. Hampus, du och jag, we got this. Måste man ha en... Hur tänder man eld på honom? Hey boys. Håll in höger för blåa lampan. Jaha, okay, kom, det den är till för. Jag springer ner och hämtar vete. Alltså, guys, det är bokstavligen Pokémon. Jag fångar min get, jag ska slåss med den. Kommer hon eller? Ja. Det låter så fint. Jag vet det droppar gasolinen där borta också. Ja, det var bra. Är det Nils och Mona i bakgrunden? Eller är det Nej, det tror jag inte. Okej, nu ska jag lägga i geten. Lägg i geten? Nej. Man tycker bara E på den. Det behöver inte Nils. Jag tycker synd om Nils som är ensam i huset. Jag tycker det är jätteroligt att han är ensam i huset. The fuck? Fuck! Ni flyttar på dig! Okej, när hon har röda ögon funkar inte UV-lampan. Han dog! Boys, vad händer? Miran tog! Offe, har du hö? Nej, jag letar medkit för att hitta, eller för att hjälpa Miran. Yeah. Förståeligt. Har du sett monster? Här, jag har medkit! Miran! Yeah. I've got you, man! Oh, nice. Jag hittar key to master bedroom. Och en get. Vi behöver mer hö. October, they seem to fear light. Hon kan inte se mig. I morgon åt man. Spring! Du och en bomba styr. Varför funkar Nils text-to-speech för mig? Vänta, hello? Jag hörde bara... Är inte hon fortfarande här ute? Det var väl hon som var här ute nyss? Ja, men vi måste gå runt. Där är fel sida huset. Eller hur? Vi bara går loss. Jag hör henne. Nils, stanna inte. Hon är bakom oss! Spring! Boys! Kommer de med getterna? Ja! Det är bara gå loss! Bara snabbare än de andra.
Gå loss! Första heten! Nej, döda. Brinn! Ett nummer två! Jag har en till get, han är... Ja. Jag har gasolin! Tutta på! Fuck! Motherfucker! Jesus! Vad fick det som händer? Okej. Hallå? Hon tog Hampus. Tog hon Hampus? Okej, vi tar jätter, Och sen letar vi healthpack. Vad är det som händer? Varför blixtrar det? Hur går det för dig idag då? Mums. Fuck, det är så läskigt. Alltså jag vill inte vara här inne. Vart är mätket? Jag vet inte. Tony, det fanns ett där nere. Det fanns ett där nere i något av rummen. Oj vad det laggar. Brosef. Brosef, dra! Okay, Brosef, dra! Okay, Brosef, dra! Brosef, spring! Guys. Hello boys. Hon är inte glad. Jag kan höra det. Hon är jättearg. Finns det några fler medkits? Jag tror jag såg att det borta. Det finns ett vid något hörn av huset, eller hur? Har ni inte någon medkit? Stängde du dörren, spolar? Jag gömde mig. Har du någon medkit? Nej. Fuck. Jätter då? Hej! Hej, ledsen! Vi måste dra, hon kommer bakom! Vi tar runt! Okej. Vi tar runt! Runt! Bara så nu blockar mig! Va? Jag dör! Nej, han stundar mig! Så! Gotcha. Teamwork! Det var ett medkit här tidigare. Ja, det har vi han lever. Jag fixar han, jag lagar han. Let's go! Har någon en get? Jag har inte en get, men jag såg en get där inne. Har vi något hö? Här är ett medkit. Jag har en get! Han har en get! Jag har geten! Har ni geten? Jag har geten! Dö. Två till, vi tar dem samtidigt. Samtidigt, de två sista. Jag tror inte hon är så glad. Jag tror inte heller hon är glad, jag tror hon är skitförbannad. Jag tror att hon är jättelycklig. Jag tror hon är sur på Nils. Jag tror hon är lite... Vart har vi vete? Ejo, boys. Åh, Nils! Stoppa! Nej! Nej, jag har ett medkit. Vart kom hon ifrån? Hon bara står och skriker. Så länge inte hon bara tar Offe. Oh shit! Offe är downad också. Nej! Offe, pausen, följ mig! Det finns två health kits med mig! Här! Kom in här, på stolen! Åh, det finns en! Okej, jag restar dig här. Och sen finns det i rummet bredvid, bakom väggen med två tavlor till vänster. För mig. Bakom? Vad sa du? Här, bakom den här väggen. Här. Jag går och tar Offe. Exakt. Det är Offe, bitch. Kom hit. Hur sprättades spoler? Nej, det fanns ett medkit precis där bak. Kom. Jag hittar en get här inne. Kom inte! Alltså... Hon tar Nils. Nej! Men kolla, jag har ett medkit och han hade er själv. Bro. Hon är högst upp fortfarande! Högst upp! Högst upp! Skynda! Nu går hon loss! Spring! Jag springer ju, what the fuck? Åh nej, det här var inte bra. Spring! Spring! Jag har ett medkit, du med. Vi måste resta Nils.
Nils? Nils? Är hon där uppe? Jag har ingen aning vart hon är! Kom hit din bit. Är det bara fuel du behöver? Yeah, vi behöver en get också tror jag. Jag finns Smurf nu. Smurf gamer, men... Bro, jag tror att det stod close nu. Men fasså! Bro, jag har hö på mig! Vars är skriktanten? Kom! Hon springer runt! Yeah, okej, okay, I gotcha. Åh, oh, du har hö! Jag har hö här! Jag har hö, jag har hö! Hej, hej! Då behöver vi bara en get! Vars är sista geten? Jag har geten! Jag har geten! Jag har geten! Det finns fuel där borta! Ta den där fuelen! Du blockar mig! Du... Ah! Varför är det fuel överallt men inga getter? We did it! Vi gjorde det! Hey, six cinematic! Poggers! Spooner get for a girlfriend? That's my girlfriend! That's my girlfriend! I burnt her alive! Jag vart hård, guys!